Jag tror att du redan har upptäckt en öppen utbildningsresurs som du skulle vilja använda. Den här videon handlar om exakt det. Så hur kan du använda en resurs som görs tillgänglig under en öppen licens? Allt följande gäller för allt material som görs tillgängligt under en CCBY, en CCBYSA eller en CC0-licens, oavsett versionsnummer, till exempel 1.0 eller 3.0, det är. Om du gör följande gör du allt rätt. Vänligen ange titeln på den använda resursen. Vänligen ange namnet på den person som skapade verket. Vänligen ange den licens under vilken verket publiceras. Vänligen inkludera även versionsnumret. Ange även webbadressen för licensen. Och om du känner till den, vänligen inkludera även webbadressen med ursprunget till resursen. Beskriv kort vad du har ändrat, om så är fallet. Och kontrollera om licensen passar det nya verket som du vill använda resursen för. Framförallt, kom ihåg att resurser publicerade under CCBYSA endast kan användas i verk som publiceras under CCBYSA. Om du inte vill använda en öppen licens för ditt nya verk kan du återigen använda endast material från dessa två licenser eller material som är allmän egendom. Jag skulle vilja visa dig hur det föreslagna förfarandet fungerar med ett exempel. Jag hittade det här barnets teckning av ett monster på Openverse. Om du behöver exakt denna teckning i en presentation för en utbildningskonferens kan du använda regeln bara presenteras. Så du kopierar fotot till din presentation och lägger till titel. Namnet, Dakela Manera. Licensnamn. Länk till licens. Härstamning. Du har inte gjort några ändringar så du behöver inte ange någon information. Och du kontrollerar igen. Du kan använda resursen med CC0-licensen i din presentation. Om du följer tips, du kommer att få allt rätt gjort. Däremot vet du redan lite om det, och därför vet du. Jag behöver faktiskt inte göra någonting. CC0, gör inga regler här. Det är helt korrekt. Tipsen är en rekommendation att du inte förbiser någonting, men det är värt att ta en titt på den exakta licensen om du inte känner för att behöva söka eller ge all information. Dessa tips har redan reviderats flera gånger. Vi ska visa dig varifrån de kommer.